Hallå, hallå! Lyckades här, och välkomna tillbaka! Vi står här och vibar den här musiken. Jävlar vad god den här musiken var! Så i förra avsnittet så var vi och hittade enorma mängder diamant. Och idag, eller nu, så ska vi först sova till den här riktigt mysiga låten. Och vi kan ju passa på att göra lite grejer här ute som ska göras. De här ska skördas. Den här skulle vi faktiskt kunna ta bort. Inte för att vi behöver sockerrör just nu, men för att vi vet att vi kommer behöva sockerrör framöver, eller hur? Och då är det väldigt nice att det är fler. Och alla de här överblivna seedsen borde vi kunna göra med en komposter. Så får vi någon nytta av dem. Här är ju en komposter. Nice. Kan jag lägga tillbaka dem? Konstigt slut på låten. Det var väldigt dark liksom. Medan resten av låten har varit väldigt trevlig tycker jag. Oh wait, vi har möjlighet att enchanta två saker till. Ska vi göra det eller? Vi har ett skitsvärd. Smite 2. Nu har vi ju faktiskt... Dels har vi ett svärd att enchanta. Sen kan vi ju unenchanta de här. Jag var ju dum i huvudet sist. Jag är så jävla old school i Minecraft liksom. Jag tänker inte på att alla de här nya toolsen finns för att göra, alltså unenchanta och sånt. Så hur gör man en sån? Alltså har jag ännu inte den. Undrar om jag kan winga detta. Jag tror att det är en sån mellan typ pinnar. Vi har pinnar. Alltså jag hade ju trott att det skulle vara typ sådär. Kan det vara med smoothstone som inte är släbat ännu? Still nothing. Alltså jag borde ju egentligen bara besöka vicken för detta. Vad fan sysslar jag med? Stone slab? Okej. Okay. Det var ganska nära ändå. Abort, abort! Nu vill vi göra en stone slab. Och sen kan vi göra en grindstone. Och grindstonen vill vi ha... Här? Så visst kan vi disenchanta nu. Och vi fick förstås enchant för det. Är det XP? Vi har ingen lapis. Efficiency 1. Vad? Oh, de här blockar. Oh my god, vad dumt. Vad fult det blir då. Unbreaking 3. Svärdet. Sweeping Edge 3. Alltså inget stoppar oss från att göra båda. Smite 4. Okej, den är bättre än den förra i alla fall. Just det, de byter. Efficiency 3. Det vill jag nästan inte. Sharpness 3 vill jag inte. Då går vi och bygger oss ett par byxor. Det behöver vi ändå snart ha. Unbreaking 3. Nice. Protection 3. Den är inte dålig. Den är inte dålig. Vad har vi för pickaxe enchant nu? Efficiency 4. Sist vi gjorde Efficiency 4 gick det så jävla bra det kunde. Så om detta guldet nu ger oss tillräckligt. Nej. Inte ens nästan. Vi kan disenchanta detta också. För den vill vi inte ha längre. Nu vill vi ha den.
Det är inte mycket XP man får tillbaka, men det är lite. It ain't much, but it's honest work. De här dumpar vi också av. Alltså katten skulle du kunna ha här. Tillsammans med den här. Kan vi spela katt? Det är de enda vi har, va? Just det, jag har en häst. Jag har haft en häst här, men off-screen tog jag den bort hit. Nice, kan du få armor? Det är en ganska dålig häst. Men det är en häst. Kan vi passa på att sköra detta också? Oh, är det låten som låter så här? Det låter för fan livsfarligt. Nej, fuck you. Så vad vi skulle kunna göra nu är att gå på lite upptäcksfärd igen. Jag skulle vilja hitta lite bambu, för det är en jävla nice fuel source. För det är så jävla low effort. Om man väl har en bra bambufarm som är automatisk, så är det ju bara inf med bränsle basically. Och vi, alltså att gräva kol har blivit så tråkigt. Eller vad ska jag säga? Alltså, sen man inte nu längre kan hitta kol på samma lager som diamant, så måste man ju gå ut och gräva efter kol. På alltså i syfte att gräva kol. Och det vill jag inte göra. Så då kan jag lika gärna försöka hitta något annat att elda med. Och ja, det finns lava buckets från Nether och allt sånt här. Men det är också lite lustigt att ha en automatisk bambufarm liksom. Oh, jävlar! Här har vi en fjord som heter Duga. Det är ingen djungel direkt. Men det är ju helt klart något att sätta tänderna i. Åh, nej. Det är bara mörk skog. Men visst kan djunglar spåna nära mörk skog om man har tur. Ja, lite stalagmiter. Jävlar, vilken stor skog det här är ändå. Och så björkskog på det. Det är inte vad vi begär. Alltså det är ingen tvekan om att det är jävligt fint här. Hot damn. Vad är det där uppe? Är det en village? Oh wow. Bra placerad village alltså. Bra jävla vägar de har gjort här alltså. Herregud. Hur fan tar de ens upp till toppen av den här villagen? Där och jag. Hallå, har ni något bambu? Vadå nej? Ja, du är inte ens, du har inget yrke din kuk. Kan vi passa på att sova här? Flytta på dig. Hallå, min säng. Så, jättebra, nu har du fått sova. Jävlar, han snajpar sängen där alltså. Men ingen hade något yrke. Det var ju snopet.
Nej, jag har vandrat i år och dag och det finns fan ingen djungel. Så jag ber mig hemåt igen. Det borde vara... Alltså den här byn tror jag känner igen. Här var en mysig by. Den här känner jag inte igen. Någon djungel finns det i alla fall inte. Vart fan är jag på väg nu? Och vart var jag? Jag ska... Typ hitåt. Inte riktigt. Hitåt. Så ska det börja regna också, va? Inte kul, hörni. Inte kul. Ja, men det var ju här jag hämtade fåren. Ja, jag är på rätt väg. Det är bara 100 meter hit så jag är hemma. Fan vad nice. Nej, just det. Det är inte rätt. Men jaha. Det var ju synd att det inte fanns någon djungel. För det var ju kanske planen att jag skulle hitta. Men jävlar vad vi går utan att hitta någon djungel. Men ja, det är väl inte mycket mer att göra åt det. Jag tänker att nästa avsnitt, eller detta avsnitt menar jag, tar slut här. Så prenumerera för mera. Så ses vi nästa avsnitt. Ja, nu tänker jag göra. Hej då!